Hej alla mina loves! Idag tänkte jag vara med min granne och hon råkar. Alltså! Du kan inte zooma in. Jag kan det om jag vill. Bajs också. Vad? Vad äcklig du är. Vi såg en kändis. Ja. Hon är ihop med våran granne. Du vet inte ens det. Jo. Nej, så du behöver inte ljuga. Jag ljuger inte. Du har inte alls lim. Jag visst lim. Nej. Jo, i mitt rum. Men vi ska inte använda det. Det är jättelite kvar. Nu ser det ut så här. Är det här du menar är jättelite kvar? Jag vet, men det är pyssellim. Ta lite då. Nej, men jag ska köpa nytt lim. Ta lite då. Men jag ska köpa nytt Men lim. pyttelite. Men det där är pyssellim. Ja. Ja, och det ska man inte använda. Och du gör det ändå? Ja, för att du tvingar mig. Du gör inte alls. Det är du som tvingar mig till grejer. Blir det snyggt? Prata inte med mig. Det blir fin färg. Kolla, det blir fin färg. Sen behöver man någonting klibbigt som heter honung. Vadå? Men tänk om vi måste lägga den i frysen sen. Ja, men vi ska lägga den sen. Här makaroner. Jag tappade en tand. Jag ska... Det kommer bli orange. Det här är jättegott. Ta med det. Smaka. Nej, inte. Alltså det smakar precis. Jag har den hemma. Okej, vad smakar det? Honung. Det här är inte honung. Ja, men det smakar honung. Oh my god, det känns som slime. Fast det inte är det. Ja, du har faktiskt det här hemma. Exakt. What the fuck? Oh my god, jag har... Okej, hejdå. Okej, nu... Sluta. Ja, nu slutar vi. Och som sagt, vi är inte kompisar, vi är grannar. Men vad taskigt. Men det är för... Du brukar säga granne, att jag är din granne till mig. Det brukar du visst. Ja, men... Vänta, glöm inte. Jag alltid glömmer att säga. Glöm inte, tryck på gilla-knappen och prenumerera. Hej då!